ça. Anna. Det funkar. Det funkar bra. Set route to nearest. Race. Bucket list. Ah. Jag lavlar upp. Jag vinner en Honda NSXR. Och det gör jag! Alla. Surprise, bitch! Surprise, bitch! 2-1-2. Donation, typ. Him! Jag visste. Jag får en till genom smoken. Vad är det med fel? Vart? Jag har 3 kills! 3 kills! Sorry, du har det. 19 devs! Ah, han pushar genom en s... Han där blev... Oh! Snyggt. En pushar CT. Oh, jag kunde inte se han i feta rör. A-site. Ba. Vapen är du på. Gör han? Vad dumt. Nej, jag var... Åh, jag trodde inte han skulle vara så close. Sorry. Sista B väl? Axel! CT! Fan vad bra. Vilken jävla runda vi gör. Alltså det här går ju inte! Vad fan! Jag trodde inte jag skulle få honom på hela jävla världen. Han 50. Alltså Kalle! Vad fan? Jag såg inte, jag täckte ju fan inte ens. Nej, du trodde jag skulle göra det. Klonkar jag dig? Jag dör i om. Men, varför har du ljud? Nej men va? Vad fan? Nej, du tänkte trolla dig och göra så. Jag sa att Kalle visste också vad du menade, men... Nej, jag hade ingen aning. Så det visste jag att Pet skulle döda allt, och därför jag inte så fort heller. Jag vet att det är det här MB-snacket, men du sa att du aldrig skulle använda. Har du ju Kenny eller så? Jag har sagt så. Nej, alltså jag plötsar. Vad händer? Jag plantar, jag bryr mig inte. Ja, jag fick jag det. En är all along. Vad fan har vi sideway? Sideway? Är de fan, det är jättebra på det här spelet. Nej, det är inte, det är jätte okej. Nej, nu vet jag inte vad ska jag gå på. Ska jag gå på C? Yes! Kan du bussa mig? Peter in dem. One long, two middle! Rocken taggad. Peter gör det.